God morgon internet. En sak idag ska handla om Facebooks nya tankar, eller utvecklade tankar kan vi väl säga, runt newsfeeden och hur man jobbar med den. Och det som jag tycker är lite kul är att det publicerades en bloggpost här i morse som Ramya Sethuraman har skrivit. Och Ramya är en av dem som jag fick träffa när vi var på Menlo Park i Kalifornien här nu för 2 veckor sedan och besökte Facebook. Så att det hon har bloggat om här nu, det har jag redan hört om, och jag har haft möjlighet att ställa lite ingående frågor runt hur man tänker och så vidare. Och den här uppdateringen, den handlar om att bli ännu vassare på det här med att sy ihop så att man ser poster som man är intresserad av och upplever som värdefulla. Oavsett om de kommer ifrån sidor eller om de kommer ifrån individer och personer, så ska de ska ju mötas i din newsfeed på Facebook. Och då finns det ganska mycket teorier och missuppfattningar, eller kanske snarare en gammal uppfattning om hur Facebook optimerar för det där, att det skulle handla om att du ska tillbringa så mycket tid som möjligt på plattformen. Och det är faktiskt att dumma ner Facebook lite grann, tror jag, och mena att det är på det viset, eller att du ska bli så upprörd som möjligt eller sådär. Utan man försöker så gott man kan att definiera vad värdefullt betyder och optimera för det. För det här är ju en långsiktig överlevnadsstrategi. Om du känner att du wastear din time på Facebook, så kommer du ju lämna plattformen, och då spelar det ingen roll att man kortsiktigt lyckades få dig att hänga där långa stunder. Så att den här optimeringen som man gör nu då, den har man alltså baserat på att man har faktiskt ställt frågor, gjort surveys, och sen på de svaren man har fått in så har man då matchat det här emot de andra signalerna man har och de beteendena man ser. Och bland annat då så tar man ännu mer hänsyn här nu till om man ser att du ofta vistas och checkar in på samma ställe, eller att ni ofta kommenterar på samma poster eller så vidare. Och det här är rätt intressant, för det här är vad vi traditionellt sett uppfattar som fysiska signaler, alltså från den fysiska världen, som man här nu då tar med sig in i den digitala världen och försöker emulera och bygga algoritmerna runt det här. En annan viktig sak med detta, det är att man får kunna utvärdera om man faktiskt liksom gör rätt, och om man liksom prickar rätt i algoritmerna, så måste du hela tiden skjuta in annat material också som du då inte tror att du skulle respondera på, för att se att man fortfarande ligger rätt. Och den här, vi kan nästan kalla det för en slags AB-testning som pågår kontinuerligt. Det är också någonting som jag vet, jag har pratat med Google om, att man gör i sökresultaten där. Och det här talar ju emot hela filterbubblan-idén, för att du blir alltså kontinuerligt utsatt för material som man inte då tror är optimerat för dig, för att få bevisa att optimeringarna funkar. Du responderar inte på det materialet. Jag tror ni fattar vad jag menar. Och samma principer runt det här gäller då sidor. Och här kommer man bland annat då att titta på mycket hur du, och det gör man faktiskt även i personliga poster, att man tittar på hur du responderar på länkar som postas och sådär. Och det är också en sån här gammal missuppfattning vi har runt Facebook, att om du inkluderar en länk i din post så kommer den liksom att rankas ner och synas mindre, för att länken betyder ju per automatik att du lämnar Facebooks plattform. Enligt det här gamla resonemanget om maximum time spent, så vill ju inte Facebook att du ska lämna plattformen. Men om de märker att folk responderar väl på vissa länkar som går till vissa sidor eller som går till vissa destinationer och sådär, så kommer det att rankas upp, och du får se mer av det helt enkelt. Och det är ett par saker som är intressant med detta. Det ena, det är naturligtvis hur oerhört datadrivet man jobbar, och hur mycket vi allihopa kan lära av det här datadrivna sättet att arbeta och tänka. Men en annan sak som kanske ligger närmare till hands för oss, det är att vi kanske blir ännu bättre på att utnyttja de möjligheter som finns att för oss skicka signaler till Facebooks algoritmer och tala om för dem vad vi tycker om saker och ting. Det finns till exempel, på varje post så finns det ute till höger 3 stycken punkter så här, och klickar du på dem så kan du välja till exempel dölja posten, och då inser ju Facebook att det här var du inte speciellt intresserad av. Du kan välja att snosa den här personen eller den här postaren i 30 dagar, och det är ju en jättestark signal
att just nu så är jag inte intresserad av detta. Men det är också en stark signal till Facebook att efter 30 dagar skjuta in den personen igen i ditt flöde för att se om du fortfarande är ointresserad. Och du kan ju följa av och så vidare. Du kan faktiskt också, om du hovrar över en person i ditt newsfeed, så kan du välja att du till exempel vill se den här personens poster överst varje gång. Så att istället för att de ska ligga i default-läget så kan du säga see first, vilket också skickar en stark signal till Facebook. Och du kan välja att lägga till folk på close friends och acquaintances och lite olika listor och sådär som ligger i den boxen som dyker upp när du hovrar över en person. Och jag ville bara få sagt det, att en stark rekommendation här är att arbeta lite grann på att massera ditt flöde. Att ignorera de saker som du inte tycker om. Att aktivt hålla tillbaka de saker som du verkligen inte tycker om. Att kanske de vänner och sidor som du uppskattar lite extra, slå på first-läget där, så talar de för Facebook att det här är jag extra intresserad av. För Facebook lyssnar på de här signalerna också. Ibland är det stora surveys och ibland så är det bara att de tittar på de signalerna och framförallt kontinuerligt tittar på ditt beteende. Så att jag tycker det här är spännande. Det är alltså just det här oerhört datadrivna sättet att försöka begripa vad är det just jag tycker är värdefullt. Det är lite magiskt. Det här var en sak idag. Med Joakim Jardenberg. Nu får ni hålla helg och så ses vi på måndag igen.